Det var i slutet på 20-talet och i början på 30-talet som badrumsidén slog igenom här hemma. Och det var ju i och för sig ett stort steg framåt att man fick ett helt rum för personlig hygien. Rummet, eller rättare sagt skrubben, satte man dit där man fick plats med den och dit nådde i allmänhet varken sol eller frisk luft. Både utrymme och utrustning var det dåligt med, ventilation fanns det ingen och den dåliga odören gick alltså aldrig bort i den lilla skrubben där man satt på toalettstolen med handfatet i knät. Trivselbristen har gjort att vi sedan belamrat och skräpat ner den här stackars skrubben och fjärmat den allt mer från dess uppgift som hygienutrymme. På alla hemmets andra områden har utvecklingen rasat iväg. En 3 år gammal bil eller en 17-tums TV är ohjälpligt passé. Men på badrummet har man inga pretensioner. Där duger 30-talsstandard och där är det naturligt att det varje dag degraderas till filial till tvättstugan. Dagens badrum är visserligen bättre tekniskt sett, men vi har fortfarande en minimistandard när det gäller utrustning och utrymme. Vi har alltså förstört den ursprungligen så sköna tanken. Ett helt rum att bada i, en salle de bain, en badsal som det så vackert heter på franska. Det här badrummet ser kanske hyfsat ut, men det är ett villabadrum som är ett avskräckande exempel på hur goda idéer förfuskats. Det sanitära godset är inget fel på. Det är rejäl svensk kvalitet. Själva rumsplanen är också tämligen bra och badrummet har fönster. Men kaklet är amatörmässigt och dåligt satt. Väggarna överhuvudtaget slarvigt gjorda. Inspektionsluckan felaktigt utförd. Bidén är en apparat för kroppens hygien. Livsviktig, säger läkarna. En apparat som på kontinenten anses viktigare än tandborstglas. Men som här är en så sällsynt blomma att man inte ens vet hur man ska placera den. Den här kan bara användas av enbenta. Så illa har vi alltså förvaltat våra badtraditioner. Redan på den tiden när romerska akvadukter transporterade vatten från Praeneste till Agrippas och Caracallas termer, jättevarmbadhus som rymde tusentals människor, redan på den tiden alltså byggde badandet på en lång tradition. Och vördnaden för det heliga vattnets kraft att rena, befrukta och lösa människor från skuld var självklara sanningar som alla förstod. Och ännu i medeltidens mörker, som faktiskt inte var så mörkt som vi tror, så levde badtraditionerna kvar. Men när goterna på 500-talet förstörde akvadukterna så slutade Rom att bada. Och snart hade kyrkan fått bukt med den hedniska och farliga badvanan i hela Europa. De hedniska flöjterna tystnade. Och så var det ända fram till 1800-talet. Men en sak hade man klart för sig på medeltiden. Toaletten hängdes utanför huset och inte i badrummet. Också 1700-talet var samma uppfattning. Badet och badrummet fick sin renässans i England. Och från engelsmännen ärvde amerikanerna badidén. Där föddes det moderna badrummet. Trivselrummet med stora utrymmen och vacker inredning. Det här är ett schweiziskt badrum med klar plan och vackra färger. Och detta är ett franskt. Och ett tyskt. Och så avslutar vi raden av utländska badrum med Onassis lyxbadrum i Siena marmor och mosaik. Och Picassos med överdimensionerad keramik och en pan i alfresco på väggen. Här är rejäl svensk standard med separat toalettrum med handfat. Och nu, mina damer och herrar, ska vi släppa lös en kaskad av badrum med färg och fantasi. Sådana som badrum bör vara för att uppfylla det motto som vi inledde med. Ett badrum, en salle de bain, en badsal, där man kan leva, andas och trivas i vattnet.
I det här badrummet som är klätt med svart kakel på alla väggar utom en finns det särskilt bås för bidén och en skärmad dusch. Den väggen som står emot kaklet är täckt av tapet. Det är någonting som vi mycket väl kan ta efter lite var. Så har badrummet två stora ljusspridande fönster och ett lite trivsamt toalettbord som ytterligare markerar badrummets karaktär av rum att vara i. Och det här är ett gammalt badrum som ändå visar upp det vi vill ha fram, nämligen trivsel. Där finns naturligtvis bidé, mjuka mattor, rikligt med badlakan och en hel rad andra trevliga detaljer som vi strax ska titta lite närmare på. Men först vill vi att ni ska njuta av den nästan gammaldags Carl Larssonska hemtrevnaden. Och vilka är detaljerna? Ja, det är först och främst stolen. Det bör det nämligen finnas en i trivselbadrummet. Och så är det den här snygga grejen med förgylld dekor som är inköpt på någon loppmarknad för en spottstyver. Eller den här söta spegeln från en bok i Gamla stan som ger stämningen av ombonat rum. Och naturligtvis att det är så gott om utrymme mellan badkar och tvättstället att två personer får rum utan att trängas. Här är ett annat svenskt villabadrum med rena, sobra linjer. Standard sanitetsgods, men ändå med mycket trivsel och framförallt rymlighet. Det egendomliga är ju att ingen människa skulle vilja vara utan kylskåp eller sopnedkast, gas eller elspis. Men när det gäller badrum har vi sedan länge accepterat en standard som hörde hemma i vedspisens tid. I andra länder med hög levnadsstandard, till exempel USA, bygger man sällan en villa utan två badrum. Men här köar gladeligen en familj på 8 personer för ett handfat, en toalettstol och ett badkar. De här badrummen är naturligtvis individuellt möblerade. Men varför ska inte ett badrum, lika väl som ett vardagsrum, få ge uttryck för ägarens personliga smak? Det är naturligtvis mycket lättare i en villa än i ett hyreshus. Men färgerna kan man ju alltid variera med, mycket mer än vad som görs. Speglar kan också många gånger hjälpa till att åtminstone skenbart vidga väggarna. Här har man tagit vara på en liten nisch där man kan förvara rena badlakan och badhanddukar. I ett annat badrum såg vi en badlakanstorkare, en kromad rörslinga med varmvatten i. Det är sådana små detaljer som ökar badrumstrivseln. Och nu ett verkligt vackert badrum, åstadkommet med enbart god smak och standardgrejer. Se på det här lilla förrummet med lådinredning, teak och mjuka mattor där man förvarar handdukar och badlakan. Och så själva badrummet med uppvärmt golv, blekblåa mosaikväggar, speglar, teaktak och fönster längs hela långväggen. Badkaret är nedsänkt en liten bit. Det ger ökad lyxkänsla och en bekvämare ställning om man till exempel ska bada småbarn. Vattenkranarna är av en ny modell som automatiskt blandar varmt och kallt vatten till en viss inställbar temperatur. Toalettbordet i teak bär flaskor i blå fluss med olja och parfym. Och ljusrampen mångfaldigas i hörnets spegel. Totalt ett badrum att leva i.
att låta våra värmeledning förtorkade kroppar blomma upp igen. Det är ju meningen att vi ska ha en vattenfylld oas med separat toalettrum förstås i mitten av vårt hem och inte en trång skrubb som den här. Men också den lilla skrubben med sitt badkar, sitt fula och spräckta handfat och sin omoderna toalettstol går det att göra någonting av. Och det vill vi visa till sist. För att ni inte ska tro att man bara kan få ett drägligt badrum om det är 4x5 i golvytan. Med ett större badkar, ett nytt handfat och en ny toalettstol samt färg, glada färger har man fått ett trevligt badrum också i den här lilla skrubben. Och det skulle väl närmast vara facit i den här filmen. Helt enkelt bara... Glöm inte bort det glömda rummet.